till en vlogg här i Portugal, Spanien och då. Och ja, idag så är det bara en vanlig kildag, vi kommer vara vid poolen så jag är just nu vid balkongen då. Så. Men ja, bara kildag. Det är en jävligt stor vatten, alltså ruskana som har blåsit upp. Jag vet inte om man kan se den här, men nej det kan man inte. Men det är på stranden, så alltså den är en helt sjuk lång, det är så här en uppblåsbar typ vattenruskana. Och den är så jävla lång så jag tänkte åka den idag, filmen av det. Så det är nice. Jag kommer nog kanske ta Alexander Sajfman 7 och filma liksom så när jag åker, jag vet fan, heller så. Det blir nog enklare om Alexander bara står där nere och liksom bara så här filmar när jag åker så. Så det är nice, men jag ska dra ner till poolen nu. Vi kanske kommer filma lite när vi åker ruskana och sånt. Och när jag typ är i poolen. Inte lika lång som vi gjorde i den andra vloggen. Jag vet inte om den har kommit ut, men det var typ en hel video när vi visade när vi åkte ruskana, visade när vi var vid poolen, när vi var vid bubbelpoolen där. Men ja, vi ses. Kolla vad högt. Nej, klättra nu. Va? Klättra du upp? Ska du klättra upp? Nu ska vi gå ner till poolen då. Och vi kommer att hyra cyklar sen och jag kommer åka den där uppblåsbara ruskan som jag pratade om. Vi kommer att visa. Ses vi nice. Ej, nu har jag gjort en kips där. Hallå. Ej, vi kastar ut den. Vi kastar ut. Nej. Kolla kepsen. Nu drar vi. Rip keps. Vänta, vi ska till någon annan. Jävla ripkeps. Hahaha. Filma ut hur det ser ut här. Jag filmade hur det ser ut. Ska vi åka upp och visa hur det ser ut? Ja. Det var några som åkte med oss med spanska. Du kan filma dem. Låtsas som att det är två. Och de frågade så här vad kepsen var. Vi är på högsta våningen nu. Så här ser det ut ungefär. Ja, där är stranden. Alltså nej. Alltså fy fan vad roligt. Fy fan, de stannade på den våningen. De stannade. Nej, de kommer hitta kepsen. Alla, filma utsikten här. Men vi måste gå, så kan vi åka nu. Ja, men de kommer. Ja, så här ser det ut. Jag skulle hellre vilja bara... Vi åker ut det. Om man kollar om de har tagit den. Ja, men nu kommer de, vi fattar det. Om vi fattar till visutunneln. De har ätat den. Ja, fan. Långt. Fan, kolla, den ligger inte där. Den är, alltså, de tog den på ettan. Nu är vi på nollan. Vad gör du? Fuck. Det är bara att pipa. Lång. Hallå! Jag tänkte att stanna och hoppas det. Nej. Fan, vad rädd jag blev med. Jag med. Där, nu ska vi hyra en cykel. Alexander ska inte vara med, för han har skadat knät. Men jag vet inte vilken cykel vi ska ta. Den här tror jag går. Och den var fett nice, men jag vet inte om jag ska ta denna nu, eller den, helst ska jag ta den gamla. Jag tror att jag tar denna som jag tog igår då. Men så här ser cyklarna ut. Jag vill inte ta en gammal damcykel, för alltså, man kan inte sladda och så bra och sånt med dem. Eller jord kan man ju, men alltså. Det är fett nice att ha en sån här liten cykel och bara liksom steg och sånt. Men jag ska nog ta denna, så ses vi ute. I
can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. My local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out, I'm talking about the shit they've been talking. Så där, nu ska vi åka den här rutschkanan. Jag ser en del som står där. Där ifrån. Och sen en rutschkanan. Och så kommer det bli mer i natt. Och den här. Ja, men fan. Men det ser inte ut att vara något vatten. Men det är så här att man ska stå där upp och spruta ner vatten. Exakt när man åter, åker då. Men det är nice. Men nu kör vi. Alexander Count ska köra. Han har ju fått en, vet du, ett sår på sitt ben. Och det är inte så bra att åka om man har... Eller så här, om man får klor i det, i såret då. Nu sitter jag här och chillar lite. Det är fett nice här. Kan man sitta och bara chilla, njuta av utsikten. Men det är nice här, det är riktigt nice. Som ni ser här. Så här har jag fått min mat och jag tror en hamburgare med ost och bacon. Han tog samma, men nu ska vi äta, så vi ses snart. Där har precis ätit på det här El Paradise Beach. Rekommenderar 100% riktigt jävla god mat. Shout out till dem då. Men ja, riktigt god mat helt enkelt. Vi såg så här på... vi gick in på internet och sökte på restaurangen. Och där stod det så här jättemycket omdömen att den var bra och så. Och det var den faktiskt. Den var riktigt bra. Tapas och hamburgare och liksom allting. Så det var nice. Men nu ska vi dra till hotellet. Jag tror jag avslutar vloggen här. Yes, ja. Men yes. Vi ska först ta en glass. Men, eller jag tror det i alla fall. Men ja. Nu ska jag bara filma, vet du. Jag kan bara filma havet lite. Det är fett fint här. Som ser. Men yes. Ja, vi avslutar vloggen nu. Eller så, så filmar jag min glass sen jag vänner riktigt. Vi får se. Antingen så avslutar jag vloggen nu, eller så kommer ni få se min glass sen. Jag tror jag avslutar vloggen, men riktigt. Men, ses. Tjena. Tjena nu. Det är några timmar senare nu. Jag vet, men ja. Ja, jag vill sitta på en restaurang. Det är någon som sjunger lite så, håller lite gir. Ja, och Osaka.